Hallå, hallå och välkomna till EMU, ja eller nej. Vad spännande, vad kul förstås. Och då vill jag först rikta mig till dig, Lars Leijonborg. Du vill avskaffa de svenska sedlarna. Ja, jag har faktiskt redan gjort av med mina. Jag har inte ett öre kvar. Jaha, du har alltså växlat in dem i euro. Nej, jag satsar dem i pensionsfonder. Jaha, det låter kul. Pensionsfonder, och vad säger du, Sven Wolter? Den svenska kronan. En överklasssymbol. Tusenlappen. Gustav Vasa, en diktator, en förtryckare. Jaha, det låter kul. Du är alltså för EMU. Du vill alltså införa euron. Nej. Vad är det för fel på rubel? Ja, men snälla Sven, du måste ju tänka på framtiden, på våra ungdomar. De kan väl inte tågluffa med rubel? Varför kan de inte det? Det gjorde ju jag. Jaha, då får vi fråga en som är lite yngre då. Här är Carl Einar Häckner. Hej, jag vet ingenting om EMU. Fast jag tycker mycket om pengar. Eller fast jag vet inte vilket som är bäst. Men jag kan trolla bort en krona. Jag lägger dem i handen så. Och ser dem borta. Ja, men vad är det där för trick? Det kan ju Bosse Ringholm också. Carl Einar, kan du inte trolla bort Bosse Ringholm när du ändå håller på? Och nu har vi fått in Göran Persson i studion här. Statsministern, vad säger du? Ska vi gå med eller ej? Ja, det är svårt. Jag kan tänka mig en kompromiss. En kompromiss? Hur skulle den se ut? Ja, vi kan till exempel trycka upp en ny 200-kronorssedel. Och blir det en succé så kan vi trycka upp en till. Nu tror jag svenska folket vill ha ett besked. Vilken planhalva ska vi spela på? Ska vi spela på den egna eller den officiella europeiska? Vad säger du, Glenn Hussein? Nej, vilken plan har vi? Ska spela på den egna? Låt oss ställa. Jag spelar inte stora, bara passa på den egna. Tack Glenn. Nu tror jag svenska folket känner sig betydligt lugnare.